Vi öppnar upp ett fullmatat Studio Oddset fotboll igen. Vi kommer ringa upp Olof Persson för att höra om läget i Malmö. Vi kommer prata Italien med en av våra gäster och sen allsvenskan, Nisse Johansson. För nu rullar det på. Ja, det är nästan svårt att hänga med och veta vilken omgång det är. Men nu kan vi sätta oss ner lite grann och titta på omgång 3 i alla fall. Och så hälsar vi kommentatorslegendaren Jesper Husfeldt välkommen hit. Tackar vi för, tackar. Hur är läget med dig? Underbart. Att vara i Sverige just nu, det är som att vara i Spanien vädermässigt, och det är man inte van vid. Du bor där numera deltid, eller ja, heltid? På vintrarna bor jag i Marbella och sen har vi ett hem i Sigtuna, så vi smyger hem lite på sommaren. Bara har samma väder hela tiden? Ja, det är drömmen alltså. Och du är ju här såklart för att prata Italien som ligger dig väldigt varmt om hjärtat, måste man ju säga. Oh ja. Och det är även en del i din nya poddsatsning. Just det, vi är ett gäng som har en podd som heter Fotbollsnörd. Vi snurrar på en 10-15 pers och jag fick ledigt idag. Stort, så det är Kristoffer Kviborg som tar hand om rattarna där. Spännande att följa det. Vi ska direkt kasta oss in i den allsvenska intensiva perioden som just nu pågår. Nu har det spelats 24 matcher på knappt en vecka och senaste omgångens resultat sticker väl kanske mest ut i ett AIK som hämtar kraft. Reser sig ur askan efter förnedringen mot Norrköping och slår Hammarby sen. Ja, vilken Bergdal bana vecka de bara hade. Bara svenskan. Ja, helt otroligt. Från Norrköping där de var totalt uppätna efter 35 minuter, tror jag, 4-0. Och gå ut och gör nästan samma sak mot ett Hammarby på deras hemmaplan. Det var inte jag beredd på att se, men det är kanske det vi får se nu. Det händer mycket och spelar in och ut. Väldigt starkt också, för det var väl ändå lite snack. Om jag hade varit AIK-tränare så hade jag ändå funderat på kanske att vi gör något annat här nu. Men han går ut och gör det nästan ännu tydligare än man gjorde mot Norrköping och får faktiskt då dubbelvinst med att han står kvar på sin idé och vinner matchen. Ja, det är väldigt starkt. Per Karlsson kommer in, skulle jag säga, gör en väldigt bra match, stabiliserar lite bakåt. Hand i hand med Tankovic också, va? Länge i matchen. Verkligen. Vi ska ju ringa upp Olof Persson. Malmö, två nykomlingar, men bara 5 poäng. Kryssa mot Varberg här nu. Ja, precis. Spelet ser inte ut som det ska göra så här långt i Allsvenskan. Det är ju höga krav där nere, kan man säga. Något lag som verkligen har fått en drömstart, det är väl Norrköping. Har vi glömt Norrköping lite i förhandstipsen? Ja, men man gör väl alltid det, nästan. Lite så är det ju faktiskt. Tycker jag, för de har ett otroligt fint lagbygge. Och Norrköping tycker jag hade, förutom Malmö, egentligen bästa elvan inför den här säsongen. Men nämndes inte. Det är väl bredden då, i och med att de har spelat på ungefär samma material. Men de ska ju nämnas där uppe. Och nu har man fått en väldigt, väldigt tacksam start. Eller tacksam start, man har gjort sitt. Men det har strulat lite för både Hammarby och Djurgården och Malmö och AIK då. Så att nu har man skapat sig en lucka och det är klart att det är 27 omgångar kvar. Men kan man se det mönstret, Nisse? Alltså det är en frisk våg så här tidigt och är ju bra när det är så tätt. Och de verkligen städde undan motståndet ganska lätt. Alltså AIK var en lätt match, även Djurgården 3-0. Liksom. Och det lag som ligger tvåa, Kalmar, slog man också. Precis. Så att, ja. Och Totte Nyman verkar ha fått någon extra försäsong här också. Mm. Dessutom verkar Jonathan Levi funka direkt i det här laget. De som Norrköping då slog, de regerande svenska mästarna Djurgården, där ser det lite trögare ut. Ja, precis. Det var ingen övertygande premiär, tycker jag, först mot Sirius, man lyckades vinna. Det hackar inte. De saknar lite speed där uppe med Boja, tycker jag. Och sen som sagt, släppa in 3. Danielsson, han är saknad. Det är ett okej allsvenskt lag, men truppmässigt tycker jag inte att de är bättre än topp 6, topp 7. Ett lag som kanske skulle vara glada att ligga topp 6, topp 7 så här inledningen, det är ju Olof Mellbergs Helsingborg. Nu fick man en pinne måndag kväll, 0-0 mot Elfsborg, men ett tag såg det inte kul ut där. Nu kände jag att jag tror väl att de försökte säkra bakåt. Hålla nollan var nog viktigt och det märktes för att de hade inte mycket framåt. Nej.
om någonting alls. Så vet också att med, de har gnällt lite över schemat, lite tajta matcher, och det är förståeligt. Men nu sitter nästan alla i den här båten med tajta matcher och en kommande cupomgång som kommer på torsdag. Så det är matcher hela tiden. Och det tror jag blir en mental aspekt också. Jag gillar att exempelvis vare Simon Tern och Jens Gustafsson, och de har gått ut och sagt att vi räknar med att spela som de stora lagen ute i Europa. Jag menar, om Barca och Real klarar det, varför ska inte vi också kunna göra det? Så att det är ett bra sätt, tycker jag, att kommunicera på. Det är klart att det är tidigt, men om vi tar en titt på tabellen, börjar det sätta sig? Man börjar prata om en skiktad allsvensk och sådär. Det ser inte ut så hittills. Nej, jag tycker inte att det börjar sätta sig. Absolut, Norrköping imponerat. Det är väl egentligen det enda laget som man känner. Och det är framförallt de har mött tuffa lag också. Men resten, vi vet väldigt lite, skulle jag säga. Malmö har inte tuggat igång på alla. Djurgården hackar. Och sen är de här mittengängen. Vad händer med Göteborg? Och Helsingborg har inte lyckats göra speciellt mycket. Häckarna 3-X. Så det är, jag tycker fortfarande det är väldigt öppet, skulle jag säga. Vi får vänta lite med att dra några stora slutsatser. Ja, det har jag tycker. Som ni ser inne på så ska nu de fyra kvartsfinalerna spelas på torsdag, så att några lag får vila lite, några lag får fortsätta spela intensivt. Men den fjärde omgången i Allsvenskan innehåller bland annat då AIK Malmö som även möts i cupen på torsdag. Förutom den, är det något som ni är nyfikna på här? Det är väl lite kul med det här derbyt nere i Varberg. Skaldjursderbyt. Precis, mot Falkenberg. Varberg har faktiskt börjat väldigt fint, skulle jag säga. Har de 4 poäng, va? 1-1-1. Det ska bli kul att se dem. Och sen Häcken i Helsingborg. Får se om Helsingborg orkar ta sin första seger här, kanske. Om jag säger att det är lite vägval om Kalmar är på riktigt och om Djurgården faktiskt ska visa att de ska vara med där uppe och slåss, så är den matchen, tycker jag, rätt intressant. Nanne har verkligen nött in den här spelmodellen som är så populär nu i Allsvenskan. Ett 3-4-3-spel. Och sen, jag är lite nyfiken också på... Sirius har ju rullat boll rätt så fint så här länge, men man får inte så bra betalt. Och det kan ju vara en lite för svag trupp och att man måste ställa om här lite grann. Och dessutom Stefan Billborn som är så skicklig tränare. Taktiskt sett tycker jag han gick ju bort sig i matchen mot AIK senast. De har en väldigt fin filosofi, men de blir lite för ojämna och förra året släppte de in för mycket mål. Och ska man då gälla som första utmanare till Malmö i år, så måste man fortsätta hitta tillbaka till rätt spår igen då. Och nu är det gräs på Listerlandet. Får vi se hur Billborns Hammarby klarar av det. Innan det så ska vi prata om det laget som kanske inte har börjat som förväntat, och vi ska ta hjälp av Olof Persson för att snacka Malmö FF. Idag är du involverad i LB07. Hur är det? Det är kul. Det är fotboll igen. Efter 2019 utan fotboll för mig så kom suget tillbaka. Så den här lösningen blev väldigt bra. Vad är din relation till Malmö FF idag? Nah, men det är ju starka känslomässiga band och ett intresse att följa laget och klubben på nära håll. Och om vi går in på starten här nu, det har ju varit intensivt. Vi har redan varit inne och touchat på det här i Allsvenskan. 3 första omgångar, 5 poäng. Hur går snacket i stan? Ja, men det är väl klart att man är inte nöjd med varken poängutdelningen och spelet fullt ut. Men än så länge så är det goda förhoppningar om det guldet som man ska ta i år. För det är liksom, det är inget snack. Allting utom ett SM-guld kommer vara ett misslyckande. Ja, men det tror jag. Det är nog där vi står. Med 2 år utan så känns det som att det är det som gäller. Någon som har kommit tillbaka, det är Ola Toivonen. Var ser du honom idag? Det har ju varit väldigt svårt att följa. A-League heter den väl i Australien. Vad tror du att han kommer bidra med? Jag är ganska säker på att han kommer att bidra med erfarenhet. Och jag sprang på honom igår faktiskt och snackade lite och får känslan av att han är väldigt sugen. Och han är väldigt sugen på att ta den här
ledarrollen eller vara med högt upp i hierarkin där man då kan nyttja hans stora erfarenhet som kommer också smitta av sig givetvis neråt på de här yngre spelarna vi pratar om. Men sen så tror jag att med de egenskaperna han har och man vill och tror att man kommer vara spela väldigt mycket runt motståndarnas straffområde, då kommer han bli giftig och viktig med sitt sätt att vara inne i straffområdet. Personligen kan jag väl tycka att man är lite packar in lite väl centralt och inte utnyttjar sidorna på planen så mycket. Och får man med Ola in i en roll högt upp så är det klart att det finns en vinst i att använda sig av inläggsspel och tidiga inlägg och så här också. Så det hoppas jag man lägger till. Nu är det då dubbelmöte blir det ju mot AIK. Först hemma i kuppen på torsdag och sen borta på Friends på söndag. Det känns som ett litet vägval att om man nu löser det här med två raka mot AIK då ser man tillbaka på en fullt godkänd start. Annars skulle det kunna börja blåsa på riktigt, tror du, eller? Ja, men det känns ju som att det är rätt gott att möta AIK nu, tror jag. För Malmö då, AIK som det har sett vill kliva fram och vill ta initiativ, spela sitt lite mer man-man-orienterade spel. Och jag hoppas ju att det kommer ge större möjligheter för Malmö att kunna få ut sin individuella kvalitet. Och sen finns ju en stor önskan och längtan efter att lyckas i cupen. Så med den matchen, ett avancemang där kommer ju såklart lätta upp stämningen lite grann. Vill ni lägga till något innan vi släpper, Olof? Tackar. Nej, det var men kul att ses igen. Vi här hade ju U21 en gång i tiden tillsammans. Kom du ihåg det, Olof? Ja, absolut. Det var 40-50 år sedan ungefär. Ja. Ja, det var roligt att säga. Ja, detsamma. Stort tack, Olof Persson, för att du ville gästa Studio Allsitt Fotboll. Och kör hårt med LB07 under återstående av säsongen. Det ska jag, och tack så mycket för att jag fick vara med. Ha det gott. Glad sommar. Detsamma. Och vi här i studion, nej, vi släpper Sverige nu för en liten stund och fokuserar på Italien. Italienska Serie A är igång igen efter ett längre uppehåll där man började samtidigt smyga igång med italienska kuppen som Napoli tog hem. Och igår måndag så vann Juventus. Vinner de nu igen, eller? Du, jag säger som Thomas Nordahl brukar göra en gång i tiden. Jag är orolig lite för Juventus. De har ett åldrande lag. Den största stjärnan är ju såklart Ronaldo. 35 år som har haft en extra försäsong. Den har tränat ner sig, ser lite tung ut. Men det är många av de här andra runt omkring honom också som börjar bli gamla. Det är Higuain, det är Matuidi, det är Chiellini, det är Bonucci. Ibland står Buffon i mål 42 år och många runt 30-strecket. Det de får hoppas på är att man hittar fler spelare som Matthijs de Ligt som växer in i det, Paulo Dybala. Men jag tycker faktiskt att åldersstrukturen ser bättre ut i andra toppklubbar. Men räcker det i år? Inte säker på det. Juventus måste dela som favorit, men det är hugget som stucket mellan dem och Lazio. Fortsätter de spela som de gjorde under våren så är det nästan fördel Lazio. Dessutom jagar Inter på där. De har ett lätt spelschema nu under ett tag framöver. Jag tycker de har faktiskt bästa elvan Inter. Så jag har svårt att säga vilket av de här tre som tar hem titeln. Bara snabbt just med Juventus. Är det viktigare med att ge Champions League en chans? Så är det. Och jag tror att Ronaldo har tränat ner sig av just den anledningen. De kommer gå fullt i ligan. Det är inget snack om det. Men Sarri har tunnat ut sin trupp lite grann, släppt ett par spelare, Emre Can till Tyskland, Mandzukic som han inte ens spelade. Och nu är den så tunn som man saknar vänsterbacksalternativ med de tre skador man har i den positionen. Så det börjar liksom tunnas ur i position efter position. Nu när även Sami Khedira ser ut och missar resten av säsongen. Och då är det frågan om de här Rabiot och gänget är tillräckligt bra för att vinna Champions League. Samtidigt som att då kanske man offrar lite i ligan om det blir så. Och så går inte man för Juventus. Den här... Du tror inte det? Nej, de kör. Aldrig Juve. Ligan är alltid viktigast för Juve. Okay. Två lag som har knackat lite, måste man väl ändå säga, är väl de slumrande storklubbarna Milan och Roma som nu till helgen möts. Och det är rörigt i båda lagen. Och det är, vad händer?
Ja, det är extremt rörigt. Vi börjar med AC Milan då, som en enda av de 20 storklubbarna traditionellt i Europa som har backat ekonomiskt de sista 5 åren. Bara det är ju helt otroligt. Däremot tycker jag vi ska ge lite beröm då till Paolo Maldini för dem han har hittat. Theo Hernandez som är en stor revolution i Serie A som vänsterback den här säsongen. Rebic. Rebic har funkat väldigt, väldigt bra när han har spelat ut till vänster och är deras bästa målskytt. Han fick ju komma in och kombinerat väldigt bra med Zlatan framför allt. Men vi har ju valt också att lyfta fram en spelare här på mittfältet, Ismael Benacer, som hämtades från Empoli efter 2 säsonger där. Ägdes av Arsenal tidigare. Blev utsett till hela afrikanska mästerskapens allra bästa spelare förra sommaren. Och man visste inte riktigt om han var redo för att bära ett mittfält. Men det är, tycker jag, redan nu en av de kanske 10 mest spännande playmakers i hela Europa. Dessutom har han ju förmågan att göra en gubbe. Och det är inte många som gör det av de här spelarna centralt. Han är så kvick första 2-3 stegen. Han är svår att läsa. Det han har kvar lite grann är att hitta jämnheten i sitt spel. Och sen som vi ser, han drar på sig väldigt mycket varningar och kommer in mycket fel och sent. Överlag Milan så kan man ju inte prata om Milan utan att nämna Zlatan Ibrahimovic. Nu kom uppgifter om att hans avtal som skulle gått ut sista juni nu förlängs fram till sista augusti för att han ska kunna vara med här under sommaren. Vad händer med Zlatan? Ja, då ska han alltså avsluta säsongen i Milan. I Italien säger man faktiskt fortfarande att man tror att Zlatan då efter det här som hände med coronan och att Zlatan fick komma hem och träna i Sverige, att han går till Hammarby. Innan dess så var det Milan. Nästan 100%. En säsong till. Ja, en säsong till. Någonting hände där. Och när de rapporterna kommer samstämmigt både från Sverige och Italien får man att tro på det. Jag är mer osäker. För jag är inte säker på att Zlatan är beredd att spela mot Varberg borta eller på Falcon alkoholfri arena. Jag tror att Zlatan känner sig mer bekväm i omgivningen att få åka ner till Stadio Olimpico eller åka upp till Torino och möta Ronaldo och company. Så att, kasta inte bort den lilla brasklappen. Jag tror han kan stanna. Först och främst så vill han avsluta säsongen i Italien. Det är väl därför. Där går han in, eller sportcheferna går in och förlänger med de som de behöver så de får de här månaden, 2 månader till i Italien. Sen är det lite osäkert vad som händer efter det. Jag tror att det är lite... Vad händer med Milan? Vad händer med... Vet han ens själv? Vet han ens själv, precis. Vad säger familjen? Mm. Kanske är det dags för Stockholm eller... När börjar Serie A nästa säsong? 12 september. Det är redan bestämt. Mm. Så att det blir en månad, ish. Ja, exakt. Mm. Ja. Och det är utan publik. Vad händer med publiken? Kommer den tillbaks? Och det är mycket frågan. För det tycker jag, hade det varit ett fullsatt Tele 2 och Bayern... Varje match, vilken lockelse, ja, exakt. Att komma hem. Verkligen. Och få avsluta sin karriär. Men om det ska vara halvtomt, eller i bästa fall halvtomt, hur resonerar han då? Expert i den Snabba, frågan. Är han spelklar till helgens möte med Roma? Nej, det är han inte. Man hoppas att han ska kunna vara spelklar till matchen mot Spal. Och det är den 1 juli. Och då kanske det blir ett inhopp, kan jag tänka mig, innan han liksom kan testas fullt ut då. Milan möter som sagt Roma. Ett Roma som har hamnat lite i ett vakuum här. Det är ett par poäng upp till den fjärde och sista Champions League-platsen. Och ett Roma som jag personligen tycker har sett rörigt ut. Och det har varit svårt för Fonseca att hitta en elva han tror på. Så har det varit skador och ingen gör riktigt mål. Och... Mm. Som vanligt i den eviga staden. Alltid rörigt i Rom. Alltid rörigt. Och på presidentposten blir Palotta kvar eller ska Friedkin ta över. Det vet man inte heller. Nu är Petracchi, sportchefen som gjort det så bra ute i kylan. Sägs att han ska stämma Roma. På den fronten är det också rörigt. Fonseca, ja, lite tungt under våren. Samtidigt fram till jul tror jag Roma hade legat under cirka 40, 50, 60 minuter totalt under hela hösten i alla sina matcher, trots alla skador. Och då tycker han hade satt ett väldigt fint grundspel. Sen vet jag att romarna är väldigt oroliga just att komma tillbaka efter ett juluppehåll. Man brukar säga att romaspelare har som tradition att sticka iväg, fira och festa lite för hårt. Medan man vet vad som gäller i de andra stora klubbarna uppe i norr. Och kanske var det som hände, vad vet jag, men de har tappat mycket av den här formen. Roma spelar onsdag innan den här matchen mot Milan. Och en av de spelarna som förmodligen är viktig för Roma att kunna använda här nu under sommaren är ju Lorenzo Pellegrini. Som du har valt ut att titta lite extra på.
Ja, han gör inte mycket mål, men han hittar ju ständigt fram till sin kollega där framme, Edin Dzeko och company. De har nästan telepatisk förmåga mellan varandra. Pellegrini är ingen startspelare kanske i en italiensk EM-11. Men han är navet i det här Roma. Han är den som låser upp de flesta anfallen. Och egentligen har han spelat i en djupare position tidigare. Nu spelar man honom som så kallad trequartista. Det här begreppet har vi väl känt nu i svensk fotboll i 20 år. Bakom en anfallare. Och just att han är ifrån Romas led gör att han har liksom en anknytning till klubben och supporterna på ett sätt. Så att han är ett nav i den här klubben numera som 24-åring. Så de har några otroligt spännande spelare som har en stark anknytning till staden och klubben tidigt. Ja, du gjorde det tydligt här innan att du är lite småförtjust i Zaniolo. Ja, om jag ska betala en trebiljett och gå på fotboll själv i Italien, då är väl han jag helst tittar på idag. Kraftfull, 190 cm ungefär. Stark, teknisk, svår att ta bollen ifrån. Och svår att läsa också, så gör han sina poäng och har bra distansskott. Så det är en spelare att hålla ögonen på framöver här. Vad tror vi då? Båda lagen behöver ju faktiskt ta en trea. Ja, Milan har ju inte haft kanske någon vidare offensiv totalt sett om vi tittar över säsongen. Gjorde 4 senast mot ett formsvagt eller defensivt svagt Lecce. Ett uselt defensivt Lecce. Ja, det får vi väl ändå säga. Däremot Roma då kanske kommer upp och kniper en pinne 1-1 och sånt där. Det låter som ett troligt resultat i den matchen. Även fast det vore bra för båda att gå för den här trean. Ja, absolut. Jo, men så är det. Roma är ju en bit ifrån Atalanta här när det gäller fjärdeplatsen. Mm. Men det är inte så lätt att bara knipa en trea. 1-1 tror jag är ett bra utgångstips. Kan ni lyssna på Jesper Husfeldt som ändå, som ni hör, har rätt bra koll på italienska fotbollen. Vi ska titta på kvartsfinalerna i Svenska cupen. Nästan på dagen 3 månader senare ska nu kvartsfinalerna i Svenska cupen färdigspelas. Och för er som har glömt så ser de ut så här. BK Häcken Elfsborg, Nisse, inleder. Ja, svår. Alltså Häcken som har inlett med 3 kryss. Elfsborg som har gjort det ganska bra, upptaktat på allsvenskan. Hade jag sett den här innan som det skulle varit, då hade jag sagt Häcken. Nu är jag lite mer osäker faktiskt. Jag tror att det blir en jämn match. Stinker kryss, va? Vi kör ett kryss. Straff. Häcken vinner på straffar. Mm. Jag har ju stått den här våren och tjatat om Alexander Söderlund som nu i uppstarten av allsvenskan har varit skadad. Nu säger ju Andreas Alm att han är redo för att spela den här matchen. Och jag tror att Häcken tycker att de inte har fått ut tillräckligt med poäng av sitt spel. Och med en Söderlund förhoppningsvis som kan stå för spetsen så tror jag vi får faktiskt Häcken vinner. Fantastiskt mål från Irandust. Ja, vi måste väl nämna det. Det får man inte. Det kan vara med på någon form av årets mållista. Fantastiskt bra gjort. Vi smyger vidare då till Hammarby Göteborg som båda kommer från tveksamma insatser senast i serien. Så när Blåvitt var där senast gjorde inte Bayern typ. Ja, det stod 5-0 efter en kvart, va, eller något sånt. Exakt, något sånt. Risk för det igen tror jag faktiskt. Inte att det blir så mycket, men jag tror faktiskt Hammarby kommer vinna den där matchen rätt så komfortabelt och lärt sig lite av det som hände senast. Väldiga problem i backlinjen med skador framförallt. Bjärsmyr fick starta en lite för tidigt, gjorde mål, men inte riktigt 100%. Tollinsson gjorde det okej som 17-åring. Gör det helt okej, men kommer nu möta ett troligtvis ganska taggat Hammarby och en härlig offensiv där. Det är inte heller fullt i Hammarbys titelskåp, så att av de här lagen kanske det suktas väldigt mycket efter att faktiskt bara ta en titel. Mm. Mjällby Falkenberg då, den kanske minst uppmärksammade matchen, men där faktiskt 2 lite mindre klubbar har chansen att spela en semifinal i cupen. Spännande på listelandet ändå. Alltså, Mjällby har inte fått den utdelning de kanske har förtjänat. Nej, verkligen inte. Så lite otur senast mot Blåvitt mot slutet där, om man kan kalla det så, men här vinner man faktiskt med 2-1 har vi räknat ut. Även fast man fick stryk mot Falkenberg för i andra omgången. Ja, kallar vi det för revansch. Ja. Jag tror att ett bra spel här är Falkenberg. Det okay, skulle jag säga. Och sätta en borta seger där. 3-25. Mm. Du måste ju inleda någon form av ny streak här. Ja, verkligen. Kanske vi ska lyssna på Nisse då. Och sen stormötet då som ska spelas 2 gånger på 4 dagar där det inleds då i kuppen nere i Malmö. Det kan svänga åt andra hållet igen för AIK nu, va? Ja, svänga är bra. Jag tror det blir liksom lite så, va, som man svänger på höften. Varannan dags laget AIK den här säsongen som är så unga. Tror inte de orkar med tyngden från Malmö. Och jag tror Malmö vinner rätt så komfortabelt.
jag tror också Malmö är för tunga här. Mm. Hur som helst, det ska bli kul att det är faktiskt slut, spelas klart i cupen. Fantastiska matcher innan säsongen. Vi satt ju här och bara, härligt vilka matcher innan Allsvenskan börjar. Det vart ju inte så. Nej, det är mitt i. Så nu är det lite mer, ja, nu vet man lite mer av var lagen står. Så men det är bra att den avslutas. Verkligen. Väldigt roligt att du ville vara här och gästa studion. Kul att vara här. Tack. Vi ses nästa vecka och då har vi semifinallagen klara i Svenska Cupen. Och ska man tro Nils Johansson så är Falkenberg ett av de lagen. Vi som har gjort studion i fotboll den här veckan säger tack och hej.